Tja allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag så har vi en unboxing på gång. Tänkte börja spela in lite videos vid datan när jag sitter och reagerar eller gör liknande. Och då vill jag ha en mikrofon här som är lite bättre än Rödes mikrofon som man har uppe på kameran. Så tänkte unboxa, och den mikrofon jag köpt, det är ingen värstinggrej, utan det är från Shell & Company, en Nikabe, eller vad fan man ska uttala det. Den ska nog göra sitt jobb, tror jag. Så hoppas ni är lika taggade som jag. Så tycker jag att vi kör igång och öppnar paketet. Så där, jag är ledsen, kameran filmar inte när jag tog upp allt ur kartongen, så. Men allting ligger här, och jag tänker att ni får följa med härifrån. Här har vi då ett brusskydd, tror jag det, som man pratar i. Den här sätter man på mikrofonen så, för att få lite smooth i the voice. Här elkabel som går från mikrofon antingen in i datan eller in i kameran. Jag kommer köra direkt in i kameran eftersom jag har kameran stående upp där framför mig. Så drar jag kabeln bara enkelt så. Så det var det, och den här, jag vet inte vad de heter, alltså jag blir irriterad. Man fäster mikrofonen här i alla fall. Så, let's do this shit. Vi ska ha den så, man trycker ner den här. Jag vet inte riktigt hur långt, men där någonstans kanske räcker. Och sen in med den skruven där. Så tror jag vi kör på den här lilla puffen. Lille puffen. Så på den lite av en strumpa. Så sätter vi på den här. Typ. Sådär. Där. Så ska vi koppla in den i mikrofonen. Det gör vi där. Sådär. Den här mikrofonen är inte inkopplad ännu. Utan det ni hör nu är fortfarande ljudet från Rödes, eller Röd eller Rödes, uppe på kameran. Så jag tänkte vi skulle prova, vi kör skillnaden. Och vi kopplar in den här. Nu har jag dragit kablarna och jag har skruvat ihop allt. Jag tror att jag har gjort rätt. Det märker vi. Vi byter mikrofon, så får vi höra skillnad. Sådär, det här är den nya mikrofonen. Jag vet inte, jag hör ju inte nu hur det låter, jag kommer ju höra det när jag redigerar det sen, men ni hör ju, och jag hoppas innerligt att det är bättre kvalitet i den här mikrofonen. Skit samma, jag tänkte köra en liten preview där ni får se lite närmare hur det ser ut när den är på plats. Så rulla in i filmen, mina vänner. Boom! Que tú eres una diabla dentro de una mujer. Y cuando se esconde el sol tú quieres beber. Hoppas du gillar den här videon. Och om du inte har, så gå ner, prenumerera, tryck på ringklockan så du får en notifikation nästa gång jag lägger upp en video. Så ses vi då. Ta det lugnt.